Route 1 ni har i bild, flygplan 223. Ni sa att han är utrustad just nu med en extra tank. Det är det enda som hänger på. Detta är det vi oftast flyger med, en eller två extra tankar beroende på vilken uthållighet vi vill ha. Jag har fått frågan också, hur långt kan vi flyga med de här flygplanen? Och allting beror ju på hur fort vi flyger, givetvis, och vilken höjd. Men vi kan flyga, vi skulle kunna starta här, gå upp på höjd, ligga på ekonomisk fart, flyga någonstans ner i södra Europa och hem igen. Och det har påminns tidigare om hörselkåpor, öronskydd, särskilt för våra mindre gäster. JAS Gripen är alltid lika förvånad över det lilla utblåset man ser på den här motorn, hur mycket ljud den kan ge ifrån sig. De här grabbarna kommer starta rotestart med full EBK, alltså full efterbrännkammare. Vilket gör att det kommer bli en rejäl ljudmatta ner mot publikhavet, så var förberedda på det. De kommer starta i någonting som heter sluten formation. De ligger mellan 5 till 10 meter ifrån varandra i hela fartspektrat upp till full belastning. Och det kan ni titta på sen när efter starten så kommer de gå in och börja med att göra lite gungor över plats. Och gungor är då mjuka manövrar man gör ungefär som man tar upp för en looping, men på vägen upp så lägger man över flygplanet mjukt och fint åt höger eller vänster och går ur den som när man kommer ut ur en looping. Och det här, mig vetligen, så är det nog första gången vi förevisar luftstrid på det här sättet på en svensk flyguppvisning. Har du varit med och sett det förut? Ja, det här är faktiskt första gången som jag har varit med om det här. Jag såg det här igår och jag tycker det var intressant, och det var mycket intressant att följa. Ja, vi ska försöka prata er igenom stridens olika moment. Hoppas bara att det hörs. Jag kommer försöka prata inför manövrar. För under själva manövrarna, eller när de är på väg in, då kommer ni inte höra mig prata. Det är jag ganska säker på. Ja, har de släppt bromsarna. Ni ser att de ligger på plats. Tvåan, han tittar endast på flygplanet vid sidan om honom nu. Nu är den på. De har startat och börjar med några gungor som jag nämnde tidigare. Då förstår ni vad jag menar med att man tar upp och sen gör man en mjuk fin sväng. Ligger fortfarande i close formation och kommer göra så ända fram tills dess att stridsmomentet börjar i stort sett. Avsluta den här gungan in mot fältet igen innan man gör ytterligare en gunga. Och efter det då kommer från vänster. Och då kommer vi visa lite prestandasvängar på de två olika farter. Det är någonting som man tar väldigt hårt på, som jag sa tidigare. Kroppen behöver sin uppvärmning. Alla receptorer som finns gör att man får automatiskt lite högre blodtryck.
Grabbarna är bra tränade. De sitter ju vid G-belastning och spänner ben, rumpa, mage, allt de kan för att hålla blodtrycket upp i skallen. Detta då för att det inte ska bli att man tappar synen eller att man i värsta fall får syrebrist. Man ser också att alla system i flygplanet är inställda och fungerar så som det är tänkt. Det ni såg nu det var att ettan han gjorde en maxsväng. Tvåan han tar ut lite grann. Detta är nästa moment som också då blir en förevisning utav fart. Normalt när man ser en gripen uppvisning så får man se den i både hög och låg fart. Men det kan vara svårt att sätta det i relation. Så därför kommer ettan nu komma in med ungefär 180 km i timmen. Tvåan ser ni långt bort där vid molnen uppe på vänster sida. Han laddar på allt vad han kan och är precis under Mach 1, 0,9 ungefär. Vilket motsvarar ungefär 1200 km i timmen. Så när de kommer komma till uppvisningscentrum så kommer det skilja 1000 kilometer. Och man kan tycka här att det är ett väldigt långt avstånd, vilket det är. Men ni ser ettan, han ligger med alfavinkel runt 20 grader här nu. Kana mot luften, ungefär som när ni försöker komma upp på vattenskidor. Tvåan, han flyger helt plant. Väldigt lite alfa. Nu stänger jag av micken, jag kan smälla. Skillnaden där var som jag sa, 1000 km i timmen. Nu upptäckte ettan, nej då, det är ett flygplan här som försöker attackera mig. Han fäller facklor, det är ett läge för värmesökande robotar från jakten annars som försöker på. Och det som händer nu då, det är att jakten, det bakomvarande flygplanet som ligger på höjd, han försöker ta sig in i målets svängcentrum. Alltså kunna komma innanför. Jakterna försöker komma innanför för att få ett läge med värmesökande robot. Och det såg ni att det förnekades precis igen med facklor. Alltså det är värmefacklor med otroligt hög termisk värme. För man över att göra bort robotarna. Så att förhållanden är omvända. Men han vill ta sig högre, få ner farten snabbare, komma in i mitten. Målet har varit väldigt duktig på att förneka de värmesökande robotarna, så i jakten han byter taktik. Han kommer försöka komma in på läge för automatkanon. Ja, nu ser man att farten har dragits ner och målet har sett att jakten nästan skär igenom. Så nu försöker han istället för att åka bara rakt fram komma
så mycket han kan tvärs, minska avståndet till jakten så att han ska vara för nära, kanske få honom att flyga förbi. Moment som kallas för slingring. Om man skulle titta på det här ovanifrån så skulle det se ut som en orm som har slingrat sig. Målet, han försöker hela tiden att köra så sakta han kan och jakten får då flyga ännu mer tvärs om inte passerar. Som man måste tänka på hela tiden, det är energiläget, sitt egna energiläge. Antingen hög fart eller hög höjd som man kan omsätta till fart. Har man mycket fart på låg höjd, då kan man omsätta det till höjd istället. De fortsätter med sina slingringsmanövrar. Men jakten är kall, han åker inte förbi. Han är väldigt, väldigt nära Akan-lägen nu. Alltså Akan med automatkanon. Han sitter och jobbar med radarn för att få låsning och få stuttning i siktet. Här gör han nu en lågfartsstigning och i stort sett rider på strålen. Upp till en 180 km i timmen ungefär när han vänder på toppen. Jakten, han väljer sina banor noga, inte flyga förbi, fortfarande kunna hota och komma in på ett läge. Och det är ju dåligt med låga mål här för målet, så han har ingenstans att ta vägen. Han måste bara manövrera. Och ni ser när farten går ner uppe på toppen och man kan knäcka till, ta spaken mot sig och verkligen rotera runt flygplanet för att det ska bli en så liten radie som möjligt. Nu ser det ut som att det finns ett läge här. Ja, där hörde jag piloten. Han ropade ut Gans kill. Och vanligtvis då så går man till ett nytt utgångsläge. Man byter plats. Den som har varit jakt får vara mål. Den som har varit mål får agera jakt. Under en timmes träning så är man i stort sett helt slut efter ett sånt här pass. Även om det här var ett långt pass nu på 9 minuter så brukar det ju vanligtvis vara lite kortare. Det här gjorde vi extra för att ni i publiken skulle få se hur vi övar luftstrid.